Välkomna igen. Vad fanns det mer där på berget? Vad till exempel brukar de äta, tror ni? Bananer. Bananer. Till exempel för djur. Dinosaurier. Nu är det i alla fall dags att gå vidare i storyn. Apkungen är en gestalt som senare fick namnet Sun Wukong. Sun Wukong! Okej. Sun Wukong. Sun Wukong! Okej. Men nu hette han i alla fall bara apan som levde tillsammans med de andra aporna på ön. Och nu var det dags för dem att bestämma vem av dem som skulle bli ledare. De pratade och tänkte, funderade och undrade. Och så plötsligt såg de ett enormt vattenfall. Då kom de överens om att den som vågar hoppa ska bli ledaren för flocken. Okej, allihopa här. Jag vet inte om ni någonsin har hoppat i och genom ett vattenfall. Jag vet inte om ni någonsin har känt hur det suger till i magen om ni ska hoppa högt uppifrån och ner. Jag vet inte om ni någonsin känt som apan kände. Men han bestämde sig trots allt för att hoppa. Thank you.
Nej!